linjära modeller eh, Jag läser helt enkelt vad som står i er bok Det står här Om vi vill beskriva en situation med hjälp av en matematisk modell där y är en funktion av x behöver vi ofta veta hur i snabbt y förändras då x ändras. Så är man Förändringshastighet då det är samma som en k-värde så det är inte det här är bara ett annat namn igen men det här är exakt samma som ni hade innan, det är K. Alltså förändring i Y dividerat med förändring i X. Det här är en annat namn som heter förändring, förändringshastigheten. Vad kan man känna av att det är linjär vi pratar om? Det står här för linjära samband är förändringshastigheten konstant och lika med K-värdet när vi tolkar k-värdet ingår en enhet av typen personer per år till exempel eh, Meter per sekund eller kron kronor per mil eller ja, kronor per kilo Sådana grejer som ni kommer Och ni, Om ni ser att det är konstant till varenda eh, hastighet då förändringen då är, pratar man om linjära modeller som vi har sagt här Ska vi titta på ett exempel som ni har i er bok. Eh, så det här. Den här känner ni igen. Jag har uh, klippt ut bara den och sen jag läser så att ni behöver ingen bok om ni har uh, lämnat boken kanske hemma eller sånt, så och tittar ni här så ni har den här exakt samma sak som ni har i boken. Höjden i centimeter på ett brinnande stearinljus minskar enligt modellen y är lika med 20 minus 4x där x är tiden i timmar. Eh, ange och tolka funktionens M-värde. Vad är det? M där? Kom ihåg att en tiden, är hela tiden, mm. är serlig, hela tiden. Så, så här. Jag skulle skriva i är lika med kx plus m. Så om man tittar på den här i då är lika med 20 minus 4x så ser ni att eh, x X här, K, jag ska använda en annan penna, är K här så har vi negativ 4 där X bredvid och det är X bredvid så det måste vara den här som är M som är 20 så jag skriver den M är lika med eh, 20 Eh, jag skriver centimeter där. därför vi pratar om i centimeter. Vad betyder den? Att M är lika med 20 centimeter Det betyder att längden på isterinljuset från början är 20 centimeter. Eh, b, har vi där också en fråga. B, ange och tolka funktionens k-värde. Som jag har sagt där, k-värde måste vara negativ 4. Därför att K, den som jag har ringt in här K är negativ fyra där, alltså bredvid X. Ser vi där, vi skulle ange den. Eh, vad, är, vad har den? Eh, det betyder att den brinner, den här i sirenljuset brinner eh, brinner och sen minskar eh, längden eh, eller höjden fyra centimeter Per, vad har vi där per timmar? Så om man säger så här: höjden på Esteer ringsringsljuset minskar med negativ 4. Nej, äh, nej, minskar med negativ 4, va? med serie. 4 centimeter 4 centimeter per timme så H är det, så skriver jag så också så som ni ser är att K är föränd förändringshastigheten i det fallet är det 4 centimeter per timme eh, och då har vi C, det sista då C, jag tar grön här så är den bästa modellens definitionsmängd. Så smäng som har sagt är halva med någonting att göra med x. Så det måste vara x är timmar. Ja. Så det kan vara att de har inte brunit någonting och sen när är det att det brinner allt, alltså det finns inget kvar i seringljuset. Det betyder att höjden blir noll. Så om jag använder den här samma funktion så har jag höjden noll. Så kan man 20 minus 4x. Så som ni ser nu så kan jag plus 4x där plus 4x där det är kons lösning så har jag okej okay. uh, ett annat exempel som finns i en bok det handlar om den här figuren Atmosfär Carbon Dioxid eller koldioxidhalter i atmosfären. Det handlar om uh, 1980, om ni ser där, 1980 så har man 340 ppm och år 2010 så cirka 385 ppm. Och det skulle vi titta på hur mycket den ökar eh, per år. Eh, så skulle vi titta istället upp en linjär modell, vi har lika Kx plus m där x är antalet år efter 1980 och i är koldioxidhalten i ppm. Så ska vi titta. Så löser jag med den. Med A. Så har vi 1980. Det betyder att det är vår 0x, alltså vår referenspunkt. Det skulle vara 1980. Och i måste vara 340. Så man sätter den i en koordinat så ser det ut så här, 0 och 340. Och sen år 2010, 2010, där. så har man x är lika med mellan dessa år, mellan dessa år är det 30. Så har vi x och då kommer det att, att den blev högre 385 ppm Alltså 30 år och sen 385. Som ni ser, det skulle vi titta på det här sättet. Och då behöver vi k-värde. K-värde är hela tiden förändring i y. Alltså skillnaden mellan dessa i koordinaterna Minst 340. Jag kanske kan använda en annan penna så att ni ser. Eh, förlåt. Eh, k värden är lika med 385 minus 340 dividerat med jag började med 385 så började jag också med 30 minus 0 så har vi 45 dividerat med 30 så har vi 1,5 ppm per år då, om man pratar om förändringen Eh, det var k. Och sen vi skulle se också m. Så har vi, vi kan använda den här tillfällig x och y, tillfällig x och tillfällig y. Så har vi, tar en annan penna. Den, här igen, samma som vi kommer att använda så har vi tillfällig y, 340. Eh, är lika med har vi 1,5 gånger x som är 0 plus 1 så ser vi att m är lika med 340 ppm och då har vi den här nu då, funktionen som är 1,5 x plus 340, där har vi, Skulle vi Uh, vi skulle um, tolka den. K värde betyder att den ändrar 1,5ppm. Alltså per parts per million varje år. Och det här har vi mättningen, Det är uh, från 340 så det är från efter 1980. Så efter 1980 ökar den 1,5. Det ppm per år. 1381 tog jag som ett exempel så att ni ser här. Men jag går igenom exakt samma uppgifter i min andra eh, video. då. Så kika på det också. Eh, sommar, det handlar om sommaren 2011 när eh, Tobbe och Anna vilade genom USA. Och när man är i USA så behöver man pengar. Så har man eh, Anna växlade 700 dollar för 4 100. Alltså han hade, Hon hade 4700 och fick 700. Tobbe hade 3500 och fick 520. Problemet är att växling, växlingskontoret tog en avgift. Det handlar om det. Vi skriver ett linjärt samband mellan valutorna dollar och kronor. Så mellan dollar och kronor så betyder att den Ska vi benämna X som är kronor? Det är den som de har. Och Y är dollar. Det är den som de fick. Men om situationen är tvärtom, alltså någon kommer att bila här i, i, i Sverige så det är om. Så får man X som är dollar och Y som är kronor istället. Det blir tvärtom. Okej, okay, så so får man i dollar varenda kronor och sen avgift då. Det är den som de vill att vi ska leta efter. Och det är linjer ska det vara, därför att det är den som står här. vara. ska det vara. Och alla linjer ser ut så här eh, hela tiden. Det vet ni redan här. Ska vi titta. Okej, okay, då har vi då. När man har två punkter, två punkter som vi har är x ska det vara kronor så 4700 och y måste vara 700 och en till 3500 520 den, oj förlåt. <coughs> så mellan x då, 100 minus, nej mer än y, förlåt och sen mellan x 4700 minus 3500. Så har vi okay, Skillnaden mellan y är 180 har jag skrivit där redan och skillnaden mellan x är 1200. Alltså 100 minus 520 är 180 och sen 4700 minus 3500 ska det vara där. Eh, vi skriver det också. Så att ni ser. Så. Och när man dividerar den med min räknare, jag gjorde det innan, 0,15. Så Det betyder varje krona kostar 0,15 dollar. Okej, okay? kronor per dollar. Och Då har man k redan, men vi har x också att äh, tänka. I m menade jag. Så har vi tillfällig x, tillfällig y så ska vi göra det också. Så tillfällig i är 700 är lika med 0,15 multiplicerat med tillfällig x plus m och då får man genom ekvationslösning och då har vi 0,15 multiplicerat med 4700 så har vi 705 plus m eller lika med 700 så har vi minus 705 där minus 705. så har vi negativ 5 som är M så går vi tillbaka här nu då så skriver vi på blå också så har vi i är lika med 0,15 det är vår förändring här är det x och sen minus 5 då frågan är vad det här betyder. Det betyder så här att det kostar 0,15 varje krona och sen då växlingskontoret har tagit 5 dollar som avgift. Då.